kväll. Mycket varmt välkomna till Karlstad och till Löfbergs arena. Första perioden igång. Färjestad i grönt, Luleå och gult. Nyström tillbaka till Nilsson. Nilsson inför Björklund. Och räddar Vard. Det hade kunnat vara en succé-comeback. Lindqvist på skottet. Röberg till Connolly. Hildeby hinner över. Andersson över på Connolly som hittar Kinnemin. Kinnemin spelar. Oj, vad vackert, men vilken räddning! Lawson. Honka som går på ett skott och det är mål! Luleå tar ledningen 1-0. Och Julius Honke. Ja, Denström får gratis läge, spelar! Och då är det 2-0! Filip Pyrochta ökar på efter slarv. Sten skottet via Luleå klubba. Nygård förrörde den och kan spela till Lennström. Men var där i vägen? Berglund igen jobbar hårt i anfallszonen. Han tar sig runt stolpen, försöker trycka sig förbi Hedqvist. Spelar över, bra gjort av Hedqvist, men Hildeby räddar. Färjestad kan behålla trycket. Där är läget för Göransson! Mattias Göransson gör sitt första mål den här säsongen. Månsson kan droppa, gå på eget skott. Hildeby räddar i turen. Nygård, Lennström för Lindqvist som spelar för Nygård. Som inte fick riktig träff på det skottet. Nygård. Nu är Luleå fulltaligt. Puckar studsar farligt framför mål. Letas undan därefter. Och med pucken mot Itzel. Itzel skarvar elegant för Lindqvist. Lindqvist tillbaka till Itzel som inte träffar mål. Mål och då ligger den fri, men Vard räddar. Fläker sig fram och lyckas stoppa. Kinnemin till Honka som går på direkt skott, men det är inga bekymmer. Det är för Hildeby som har frisikt. Röberg ner bakom mål. Och så blir det läge, men Hildeby i vägen var i returen. Det tas undan av Färjestad. Andersson uppe på blå. Med sig Fröberg. Fröberg spelar för Connolly. Fröberg, 2-1 läge nu för Luleå. Kinnemin går på eget skott i mål! Luleå utökar till 3-1. Brendan Kinnemin. Fröberg kan ta skottspelar. Och då är det nära. Hildeby får slänga sig efter den pucken. Västran håller kvar. Johansson för Nygård. Nygård spelar för Bergqvist. Bergqvist! Nu kan Nygård sätta fart. Han är snabb. Nygård trampar förbi. Nygård i mål! Det är reducerat igen. Joakim Nygård. Slarvar Färjestad. Berglund får två möjligheter, men Hildeby räddar. Det ger en säkrad slutspelsplats. Bergqvist! Som kvitterar till 3-3. Nästan från ingenstans drar han till. Viksten i mål! Färjestad vinner med 4-3. Då tredje platsen i SHL:s grundserie. Och det vill säga... Oh, yeah, yeah. Oh, oh.